För grejen är så här. Den här skenan må vara jättesnygg och jättefin och praktisk på sitt sätt. Men om man tänker på hur mycket väggyta den tar. Den här skenan som håller de här spadarna och sopkvastarna och liknande. Jag tror inte det finns något mer ineffektivt. Hade det varit så att jag bara behövde den här platsen för just detta. Jag hade mycket plats över. Så hade det varit perfekt. Men jag har inte plats över. Så det här tar jättemycket väggyta. Där jag istället kan få upp två underbara hyllor. Vilket jag också ska få, tänkte jag. Så att det jag kommer göra nu är att plocka ner allting på den här väggen. Inklusive de långa grejerna där uppe. Och montera upp de här hyllorna. Och sen ska vi organisera. För det är inte så bra i de befintliga hyllorna heller faktiskt, tyvärr. Men vi fortsätter. Tillsammans så tar vi och bygger hyllor. Nu ska jag försöka visa det som jag gjorde på de hyllorna när jag tog lyfte på här alldeles nyss. Ska jag försöka visa varför. Det är de här hylljärnarna. De ska ju skjutas in här. Då ska de gå rätt över. Och det jag gjorde var att jag sköt bara in dem. Så, mer eller mindre. Och samma sak på andra sidan. Men det jag ändrade var, för jag märkte att de satt inte så här 100%. Så det jag ändrade var att jag böjde dem. De verkligen låste. Sådär ungefär. Började jag. Och därför jag lyfte där. Om ni undrar om ni liksom märkte det. Att det gjorde lite fel, så var det. Det jag gjorde ungefär. Jag tänkte att jag gör det. Direkt istället. Slipper jag hålla på och lyfta på hyllor hela tiden. Om man nu tycker att det är kul. Då känns det som att de får en riktigt god. Bra sikt där. Helt kanon. Så att. Fortsätter vi. Thank you.
där du ser hur den. Här är ju betong. Här är betong. Lyssna här. Ja, det ligger inte emot det som jag gör. Men om du ser här då. Den går ju inte. Det här ska ju stå vinkelrätt in i hörnet där. Va? Den ska ju gå emot här, men det blir den inte för den här går ju ut, det ser du va? Hur löser jag det då? Man skulle ju kunna lägga en liten träplatta. Ja, man skulle kunna lägga en träplatta här så att den kommer upp. Eller så sänker du den bara som det blir. Jo, men då måste ju... Kolla här. Hur det blir då? Akta, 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 akta. Så här. Vi ser om kameran vill fokusera. Så långt. Ska jag såga en bit. Vad vi gör nu?
Då var vi tillbaka och så här blev det. Just nu i alla fall. Det är lite mer organiserat än vad det har varit i alla fall. Man kan numera gå här inne. Se, vilken golvyta. Det är säkert 8 kvadrat man kan gå på. Så det är ganska litet här inne nu, men det är ju väldigt mycket bättre, det är mycket mer ordning. Kolla. Åh, alla verktyg. Se. Se på de magnifika varelserna. Åh. Man kan aldrig ha nog eller för mycket av såna här godbitar. Och där har vi lite handskar, lite snickerifärg, lite sån här som är där Sio. Som har marknadsför sig väldigt hårt numera. Jag har inte hunnit testa det än. Jag köpte på med det, men det blev inte mer. Det har lite papper, lite sånt, lite slippapper. Massa tvingar. Fog och annat göjs där. Här har vi lite målartillbehör, rollrar och så vidare. Där nere har vi lite sån här superspackel, lite mer målarfärg, lite vanlig spackel som man har till gips och sånt. Där nere har vi putsbruk, absol och lite allt möjligt annat, lite murar, hink och såna grejer. Och de här har fortfarande inte lyckats få bort. För de får inte riktigt plats upp på vinden. Och ja, de får vara där om de vill. Det elementet ska jag alldeles strax koppla in. Jag ska gå med ett rör, ska vi se, därifrån upp via taket. Nu ska vi se om man får en bra så att man kan se här sammanhanget. Där, bort så och så ner. Jag får göra en liten krök och grej. Jag får köpa ett sånt bockningsverktyg, men det fixar vi. Och här inne kan man gå här också. Det är ju helt, helt magnifikt. Så nu har vi lite yta att jobba på. Så nu ska jag få upp här på väggen. Här ungefär. Ja, typ ovanför dem. Så ska jag sätta upp hållare för trimmen. Tänkte jag. 2 stycken. Och det är en fruktansvärt löjligt enkel design som jag hade tänkt använda mig av. Men hoppas den funkar och att den duger. Så får vi se om det hänger trimmen här sen. Okej, så det jag nu har tänkt, bara ta och kapar en sån här bit, 20 cm lång tänkte jag göra den för skojs skull. Ska vi se, nej jag är lite längre, 21 nu, men nu har jag kapat en något annat projekt tidigare. Ja, men vi märker ut vad 20 är någonstans, sen tar vi kapar, tycker jag, så blir det ju helt kan. Sidan har jag aldrig kapat innan, så jag kommer inte att köra ifrån den, utan jag kör från den. Där ser man att har kapat innan, så den ser lite bättre ut. Tips när man ska använda en sån här mall är att använda samma bit hela tiden. Så om man gör något misstag medan man mäter den nu till exempel, så blir det inte större och större misstag. För om man gör misstag nu när man mäter till exempel när man sågar, så kan det bli så att då blir det ett litet misstag och så ett litet, så fortsätter det. Till slut så kan det riffa ja, hur långt som helst egentligen. Så det är värt att tänka efter på. Här har vi 4 jämstora bitar av Sibirisk lark. Lite väl dyrt för ett sådant här simpelt projekt, men det är träbitar jag rör, så vi kör med det. Så nu går vi ner i källaren igen. Sandpapper, 150 storlek. Snygg kloss och sandpappra med, va? Spelar ingen roll, det funkar. Då ska man ju fråga sig, varför sandpapprar du? Jo, det är för att limmet fäster bättre då.
Om man har en liten uppruffad yta faktiskt. Jag är ingen expert på att limma de här grejerna, men vi testar. Får vi se om det går. Pappa, vad gör du? Jag lägger på lim. Så. Pappa, det ser ut som en orm. Ja, det ser ut som en orm där på, ja. Rätt. Så. Ja, väldigt lätt flytande här limmet. Får se om det finns någon styrka kvar i den verkligen. Ska vi se. Jag kommer lyckas med detta. Ja, sen kan man ju sätta 6 tingar på en sån här liten limning också om man vill. Jag gjorde det för att jag hade lite problem med att... Nu ska vi se vilken det var. Den brädan hade böjt sig lite. Och det kan man se här på årsringarna. Att det vill jag gärna göra. Årsringarna som går som i en liten båge så här nu då. De vill bli raka helst. Och det betyder att den här brädan börjar böjas lite ditåt. Och i denna änden upp så. Vilket gör att det blev glipor där på sidorna. Jag vet inte om man kan se. Det är fortfarande lite. Ja. Man ser det trots att de är lite. Så sen ser man att de är inte helt jämna här eller. Men det. Det får vara så helt enkelt. Det är. Ingen altartavla som jag brukar säga. Den här var mycket lättare att limma. Gick mycket bättre. Så där kör jag om bara med 2 som faktiskt pressar samman och en som håller på plats lite grann. Så att, ja, vi får se. Det ska ligga över natten. Så fortsätter vi imorgon. Bit nummer 2. Verkar även den. Sitter ihop på ett helt okej, sett. Det här är ju briljant. Nu tänkte jag göra en sån rolig grej att jag tänkte hyvla ner dem. På alla sidor lite grann om det går. Jag har som sagt aldrig direkt jobbat mycket med trä innan. Men jag har en elektrisk hyvel som man för över så här. Och vi ska testa att göra det. Men för det måste jag kunna sätta fast dem här på ett bra sätt. Och det gör vi inne i ett annat rum. Okej, så nu är vi här i verkstaden. Och till de av er som märkt det så är det inte lika bra ordning här inne kanske. Men det kommer det också. Vi ska fixa ordning här till slut också. Men i alla fall, här har vi en av våra träbitar. Den andra är här. Jag vet inte om det syns jättetydligt i videon här. Men det är lite limrester här från den där limknäkten som jag satte över så. För att hålla den på plats ordentligt. Så bland annat det ska vi hyvla bort nu. Vi är nu tillbaka med de här bitarna. Det gick inte så bra med elhyven. Så det jag har gjort nu är att jag har handhyvlat lite grann. Handhyven jag hade var inte heller bra. Så att de här är inte jämna. De är inte lika breda. Och ja, som ni ser här, de är ju... Jag har inte heller kunnat hyvla dem så att... De är släta och fina, utan det får helt enkelt vara, tänker jag. Så här nu när man ska göra en provisorisk kolla eller någonting. Så att... nu kör vi på med det vi har. Nu ska jag sandpappra. Så då allesammans, då är vi tillbaka och vi har en färdig.
Det som hände då va, var ju självklart att den sprack rätt igenom här när jag skulle banka i den här. Så att vad har vi nu lärt oss av detta? Det är att bara ett större hål innan man skingar rundstaven. Så enkelt är det. Jag fick limma ihop den och den verkar hålla. Jag har testat att bända och vrida och så här, så det verkar som att jag håller den nu i alla fall. Men tänk på det. Jag har ett lite större hål än vad jag gjorde. Så det var ingen bra idé. Men jag ger inte upp så lätt. Jag känner mig inte nedslagen. Vi kör raskt vidare. Jag har spänt fast nästa bit här. Så att det är bara att köra på. Och det är det jag tänker göra nu. Så, vi är numera igenom. Och det blev lite kvistar eller så här, lite små bitar som flög ut här i utgångshålet. Men det gör inte så mycket, för detta ska ändå vara framsidan. Och det här baksidan här kommer sitta mot väggen, så det är ingen som kommer bry sig om det, vet du. Så att nu ska jag bara göra det här hålet lite större. Jag har ett annat borr jag ska hämta. Och som vi kanske har märke till, som jag kanske även redan har visat. Så använder jag den här. Swanson Metric Speed Square. Mycket bra grej. Om du sätter den här mot en punkt så har du nämligen en gradskala här längst ut. Och vill du bara ha 10 grader så håller du maskinen där. Så har du 10 graders lutning härifrån bort till hit. Och nu håller jag mig till 70 grader då. För jag vill ha lite mer lutning. Så då håller jag maskinen i 70 grader och så bort hit. Så blir det ungefär 70 graders lutning på borrhålet då. Det blir ju inte exakt eftersom man skakar lite och sådär med handen va. Men det blir faktiskt ganska bra. Det är inte så långt ifrån. Och det behöver inte vara en altartavla det vi gör här nu va. För att det är mest på prov. Bara för att få upp min trimmer. Så att, men mycket bra verktyg. Funkar på många olika sätt. Har många funktioner i sig. Så att den här kommer ni få se i framtida videos också. Så, här har vi hålet som ska bli det vi kör på. Så att nu går den här i. Så pass, i alla fall. Nu är det bara att spruta i massa lim och vänta helt enkelt. Så det kör vi på. Ja, det var. Nej, det var det tack. Nej, kommer jag från hjulet. Hallå allesammans, det var länge sedan jag påbörjade den här videon. Men nu så är 4 månader senast tänkte jag faktiskt göra färdigt. Och jag har ju en trimmer här. Den står ju bara lutad. Och jag har ju gjort de här hållarna som ska hålla upp den här. Så nu tänkte jag bara skruva upp det här som sista så här spiken i kistan va. Så att den hänger istället för att stå. För den skulle ju teoretiskt sett bara kunna rulla iväg ett plötsligt och så här. Och det är ju inte bra. Så att nu skruvar vi upp den här.
Jag vet inte om man kan se det så tydligt där, men jag har gjort pilar där. Det är ganska bra knep för att se vart hålen faktiskt är, vart man gjort sina markeringar. Om man målar dem på det sätt som jag gjort det, så kommer de ändå inte synas sen. Och så underlättar det vid monteringen. The more you know. Då så. Då hänger den faktiskt på plats. Den lilla trimmen. Kolla vad vackert det blir, bättre. Kolla, och den är inte ens nere i backen. Det är fantastiskt. Sicka grejer man kan göra. Och det är... Ja, det är stabilt i alla fall. Det finns säkert tusen sätt att göra det bättre på. Och den tidigare så finstädade källan som jag hade gjort i ordning här då, va? Ja, det är ju så man håller på med projekt. Där har jag ett projekt. Den videon kommer ut alldeles snart. Den också, bara så att ni vet. Den är inte riktigt klar där. Men ja. Jag tycker ändå att det blir helt okej här. Vad tycker ni? Lämna gärna lite kommentarer och så vidare. Och ja, det är ju väldigt kompakt här. Det finns ju inte så mycket plats. Men det duger. Man får plats med det mest essentiella. Och så har vi lite fler rum där inemellan också. Men ja, ja. Det är som det är. Så. Jag tror att det här var allt för idag. Så att ni gillar mig, det jag sysslar med. Och kanske vill se mer. Till exempel det projektet som jag har där nere. Så får ni jättegärna trycka på den här lilla symbolen. Som finns. Och prenumerera. Dela. Säg till alla ni känner att det här är världens bästa YouTube-kanal. För det vet ni att det är det. Kanske inte, men ja, ni fattar igen. Så att, gillar ni det, tryck tummen upp. Gillar ni inte, tryck tummen ner. Lämna gärna en kommentar, oavsett. Så ses vi i nästa klipp. Ha det gött! Hej.